Hej! Det är jag som är Peter Löfqvist, det är jag som driver IDfoto Online. Det är jag som hjälper dig att få godkända handlingar till ditt körkort, till ditt visum eller till utländska pass. Och andra handlingar också naturligtvis. Här i min studio i sydliga Beddingestrand, strax öster om Trelleborg, så gör jag massor med olika typer av fotograferingar. Det är barn och familj och det är produktfotografering och så vidare. Jag har under flera år gjort ID-handlingar direkt i studion och sedan ett par år tillbaka så driver jag ID-foto online. Det är jag som hanterar personligen din bild från det att jag får din bild, jag redigerar din bild, jag printar ut din bild och jag postar din bild tillbaks till dig. Oftast inom 2 arbetsdagar från det att jag har mottagit din betalning. Nu välkomnar jag dig att prova min tjänst och jag ser fram emot att se dina bilder komma i beställningsformuläret. Behöver du hjälp med att ta dina bilder så rekommenderar jag den video jag har gjort och som jag länkar till på sidan eller i kommentarsfälten. Välkomna!